Hallå Lådansvans och välkomna ska ni vara till den absolut första IFR-flygningen jag gör på kanalen på Microsoft Flight Simulator. Idag ska vi flyga från Gibraltar till, vad blev det nu? Madrid tror jag. Och som ni ser så håller vi på att ladda bagaget. Och vi håller även på att trapporna här håller på att connectas. Och där ser det ut som att de är anslutna. Jag har faktiskt inte sett det här förut. Det är inte riktigt hur det ser ut. I alla fall, det här är ett default-plan och det finns bara så mycket som det går att göra. Vi kan i alla fall ladda på passagerare, eller jag tror inte vi kan se passagerarna, men jag har i alla fall laddat in så mycket bagage vi ska ha, och payload och bränsle. Så allt redan fungerar så sett. Jag vill dock märka ut en jäkligt korkad grej. Alltså som ni ser här, det finns gallons och så finns det pounds. Det finns ingenting däremellan, alltså det finns ju inte metric. Alltså, det är bara USA som använder. Jaha, nu disconnectar han här. Okej, okay. Ja, skitsamma. Wow. Vad var det för pip? Okej. Okay. Jag vet inte riktigt vad det var, men i alla fall. Vi har 5,9 ton bränsle med oss och vi har en zero fuel weight på 62 ton. Så ser det ut idag och vi har en payload, alltså bagage och passagerare med totalt 17 ton på planet. Vi har kunnat lägga 1011, så vi lägger in det. Och ska vi se, vi ska lägga in det här. Jag tänkte att vi går igenom själva planeringen av planet. Nu direkt, vi sätter på batteriet här tycker jag. Och på så sätt är det nästan klart. Okej. Okay. Nu ska vi se. Jag har flygit den här en gång så jag är inte riktigt... Det är inte riktigt min grej än. Men jag kan ju försöka i alla fall och visa hur man gör så att ni har någon idé. I alla fall, på init, precis som i vilken annan Airbus som helst, så kan du lägga in din departure och sen din arrival. Så vi har Lima X-ray Golf Bravo, vilket är Gibraltar, till Lima Echo Mike Delta, vilket är Madrid. Lägg in den. Klickar man på return så ska vi ha fått den här. Flight number flyg blir 11.23 idag. Vi kör en kostnings på 25 bara för att om det, ja, det funkar. Eller det verkar funka. Vi ska också ha en, förlåt om det zoomas in ut här. Vi har en cruising altitude på 340, hoppas jag kan använda. Ja. Och så ska vi se, flight plan och departure. Så. Vinden här är ju, det skulle jag kanske kollat lite tidigare, 2.50, 3 grader, så spelar det ingen roll vilken bana vi lyfter från, men 2.7 kör vi. Och så finns det tydligen inga SIDs här. Så då insertar vi den. Och då får vi helt enkelt sätta in där, och sen airways tror jag. Det borde gå bra. Och då är vår första waypoint PMOS. Uniform November 869. Sen Uniform November 865. Oj, 864. 865. Nej, den tycker du inte om. Okej, okay, så vi måste säga vart den ska sluta. Så det blir BLN. BLN. Och sen Uniform November 864. Sa vi det? Nej, 865 sa vi. Inte de fyra. Vilket inte verkar fungera. 865. Nej, okej. Okay. Då får vi köra direkt istället. Det vet inte mer än det vi kan göra helt enkelt. Mora, vilket borde funka. Perfekt. Okej, okay, så insertar vi det. Kan vi planera vår arrival kanske också. Medan vi är på marken. Vi ska landa på... jag återkommer. Okej, okay, så vi kommer landa på... Nu ska vi se, ILS 18 höger. Där, och så ska vi se. Det finns X-ray, Yankee och Solo. Och vi ska landa på, vi ska ta X-ray här. Så ILS 18 höger, X-ray. Och sen ska vi ha en som heter Moral 6 Alpha och Rilco Transition. Via Rilco. Och så borde den se bra ut, tycker jag.
Ja, perfekt. Då har vi flightplanen klar. Och så ska vi kolla här ifall den stämmer bra. Jag vet inte om den funkar faktiskt. Om det verkligen gör. Så då kan vi scrolla förbi här. Då kommer vi zooma ut lite. Så kanske. Så då kommer vi flyga där, boom. Don, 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 don. Och sen runt. Väldigt kort flygning. En flygning på 50 minuter tydligen. Så det var ändå rätt långt. Det var längre tror jag. Och sen har vi då performance. Känns väldigt lågt det här. Men jag litar på den. Jag vet inte vad vi ska köra för flextemp. För jag vet inte hur jag ska räkna ut den. Så vi kör bara 29 där. Det blir nog bra. Eller vet du vad? Det, om, aj shit. Nu kan jag inte ta bort det eller? Oj. Oj, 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 oj. Kan vi ta 55? Gud, jag har ingen aning vad jag ska ta. För om ni kollar här. Det är liksom vatten här och vatten där. Så det känns ju lite nervöst. Och vi ska lyfta från 2,7. Så jag tror vi kommer få behöva en höger sväng. Kolla på det där. Hur snyggt det där ser ut. Shit, vad det snyggt det där ser ut. Så det finns inte jättemycket att gå på här. Så jag får helt enkelt gissa på att, eller vi kommer göra visuell flygning. Så vi kommer att lyfta från bana 2,7. Så kommer vi lyfta och så kommer vi köra vänster sväng runt stenen. Och sen för vår första waypoint finns åt det här hållet. Om ni kollar på kartan här. Så vi ser att Pimos ligger till höger om oss. Så vi kommer köra runt stenen. Så stenen ligger här bakom oss. Så vi kommer köra runt och sen Pimos. Och sen kommer vi fortsätta. Så då tänkte jag, det blir nog super. Vi är klara med det, så vi startar upp nu. Så att den är klar. Och sen kan vi nog nästan börja rulla nästan direkt här. För allting är redan satt. Och vi kan sätta Skok 2000. Och sen så är vi i princip klara här tror jag. Så vi har nu appen som börjar rulla bakom och sätter på beacon. Och så kan vi fråga efter pushback heter det. Request pushback. Okej, okay. Så den är på. APU är, nej. Vart är det ska klicka? APU blir. Då ska vi ta bort och sätta på pumparna. Och stänger vi av external power. Den behöver vi inte längre. Så då borde han, nu hakan på. Ska vi kolla. Ja, där hakan på. Så nu rullar vi redan tydligen. Oj. Vi tar av parking brake så kanske han kan pusha oss lite lättare. Okej, så vi vill pusha åt, då blir det höger. Och medan vi gör det så ska vi starta motorerna. Så. Kan vi se när den startar. Och så ska vi svänga vänster. Det här är jäkligt krångligt för man måste, nej. Så. Han måste liksom berätta till tornet att hej, jag vill svänga vänster. Och så säger han att jag säger det till han. Jättetokigt system egentligen. Så jag, ja, det tycker jag inte riktigt om. Men men annars är det, ja, nej jag ska, nej men annars är det riktigt bra faktiskt. Så kolla bara här. Alltså stenen ser ju riktigt bra ut. Det är kanske höjdpunkterna av Gibraltar liksom. Och att det kanske finns en väg genom hela flygplatsen. Okej, och då kanske pushback stopp. Så. Ja, det blev inte riktigt på linjen här, men det får gå. Okej, motor nummer 2 startar jättebra här. Ska vi stänga ner den här? Vi behöver inte den längre. Jag tänker inte prata med flygledaren idag. För jag tycker inte den är så jättebra, va? Okej. Och vi kommer stiga till 3400 fot direkt. Så, nu verkar den vara igång. Startar vi nummer 1. Just det, vi glömde sätta i vad vi ska ha för flaps. Vi kommer köra flaps 1. Så hoppas att vi kommer av banan här. Försöker lära mig kontrollen här. Det är inte den jag vill ha. Inte den heller. Nej.
så. Okej, så motor nummer ett kommer igång. Kan vi sätta ut... Oj, parking brake ska vi skriva på. Så vi inte glider iväg någonstans. Funkar den här knappen? Nej, den funkar inte. Okej. Floodlights. Nej, den funkar faktiskt. Funkar den här? Sätter på den. Jag vet inte om den funkar. Kanske funkar. Okej. Nu ska vi sätta på flight directors. Och så kan vi sätta på... nav logo, strobe lights, auto, runway turn off lights och taxi lights. Och så kan vi börja taxa. Och så sätter vi ut flaps 1. För motor nummer 1 ser superbra ut nu. Okej. Okay. Nu ska vi se, vi kan justa. Nej, den är av. Okej, okay, och så. Behöver lite kraft så kommer iväg. Ja, det var tung faktiskt. Det var riktigt tung. Om ni inte sett mina andra videor eller min livestream så kan jag säga att jag är jäkligt imponerad. Jag tycker att alltså A320 för att vara default, alltså kommer ihåg vad vi fick för 737 liksom. Det här är helt annorlunda. Det här är verkligen... Alltså den är inte bra, by no means, men det är ett default plan och jag tycker att vi ska vara otroligt nöjda för vad vi har fått, för ja, vad vi har fått helt enkelt. Nu ska vi se här, man får inte köra rakt fram här, så vi kommer köra ut på Echo, så vi gör en höger sväng, så kollar vi så att det inte kommer några plan heller. Clear on the right. Och clear on the left. Ser bra ut. Jag tycker även kamerasystemet behöver jobbas på. Men det tycker jag att... Ja, men Jesus Christ, kom igen. Hallå. Rör på det nu. Men det tycker jag att... Microsoft kan jobba på. Eller Sobo Studios. Att de kan jobba på det. Tycker inte vi ska behöva köpa någon chaseplanes här. Tycker jag känns jäkligt dumt. Om jag ändå har fått en så bra simulator. Tycker jag då att de kan jobba på att skaffa en bättre kamera. Ja men kamerasystem liksom. Men vi vet ju alla hur det brukar vara, va? Det brukar väl alltid vara så här att... Jag vet inte. Det känns tveksamt om de kommer fixa kameran helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga. Tycker det ser bra ut. Och tyvärr så finns ju ingen livery sen. För det här är andra dagen som spelet har släppts. Eller, oj nu jäklar du. Vilken sväng jag körde. Här, vi försöker landa upp lite bättre. Utan att kolla igenom passagerarfönstret. All right. Så. Okej, okay, då är vi igång. Och landing lights on. APU off. Seatbelts är on. APU bleed kan gå av. Och kanske transponder på om det går. On. Så. Terrain. Så, okej. Okay. Så då planen är lyfta, högersväng, runt stenen. Bra plan. Då kör vi. Manflex, SRS, runway. Let's go. Eight knots. Så kör vi. Blastar vi genom vägen här. Nu åker vi förbi vägen. Oh, rotate. Jag kollade för mycket på. Oh, jäklar. Där fick vi en rebound, tror jag. Okej, positive climb. Gear up. Då har vi rött överallt här. Stiger vi lite först innan vi svänger.
vi level climb. Oj, jäklar. Oj, nu tappar vi farten här. Ge mig nosen. Ge mig nosen. Ja, den autotrotten är inte som man förväntar sig. Man förväntar sig att den skulle vara något bättre. Den är horribel, kan jag säga. Svänger höger. Och där får vi flaps up. Något blinkande där på marken. Ser jättetokigt ut. Vet inte riktigt vad det handlar om. Då ska vi se här. Nu åker den över 250 knop. Ska se om vi kan ta upp nosen lite. Där ser vi stenen. Sticker på bra här faktiskt, tycker jag. Fem tusen fot. Vi bypassar det. Flygnivå 3-4-0 vill du ha. Sen är transition altitude flygnivå eller 10 000 fot. Nu ska vi se. Ska vi åka mot Pimos här. Okej. Okay. Och sen ska vi se om vi kan göra direkt faktiskt. Ska vi göra det? Pimos. Direkt. Och autopilot. Och så låter vi den här göra sitt jobb. Så vi kan åka direkt mot Pimos, vilket vi vill. Den stiger bra. Ser inte så mycket här. Ser 6500 fot. Men det verkar gå bra faktiskt. Det gick mycket bättre idag än vad det gick igår faktiskt. Okej. Runway turn on, turn off lights off. Ska ta nose lights off även fast vi har landningsstället uppe. Börjar vi närma oss flygnivå 100. Och det är inte så mycket att se nu. Nu är det bara mest vatten här faktiskt. Men där lämnar vi oss Gibraltar. Det kommer bli en fin högersväng snart. Vi ser på. När vi kommer till Pimos. Nej, men som jag sagt på mina tidigare videor. Otroligt imponerad vad de har lyckats med. Det är otroligt kul att flyga. Framförallt vi är färre jättekul att flyga. Sen är väl det här. Nu flyger vi med 100. Stänger av landing lights. Flyger i färg är ju inte lika roligt. Men det är för att vi saknar de här detaljerade flygplanen som FS Labs och PMDG. Men så fort de kommer ut. Jäklar vad det kommer bli kul att flyga. Och så fort det kommer ut lite sina sceneries. För default flygplatsen är ju inte superroliga att flyga. Utan de är ju lite meh. Det finns bättre. På så sätt det kanske X-Play är bättre. Att de har bättre flygplatser så. Men jag tycker att det här slår på alla sätt och plan. Meshen. Eller alltså marken då, överallt. För den använder ju riktig flygfoton helt enkelt. Och det är någonting som X-Play inte har. Så det här slår det med hästlängder. Och F6 behöver ju inte ens. Behöver vi inte ens prata om liksom. Sån skillnad är det liksom. Wingflex har vi. Ja, det var lite wingflex faktiskt. Och 9. Ska se om vi där. Min favorit view faktiskt. Ser hur det går. Nu ska vi snart svänga vänster. Mot ja, resten av våra vägpunkter. Så vi är. Ja, exakt. Men det är rätt snart. Och det är nästan direkt Pimos, bilen, sen Moral. Det blir nog väldigt kort flygning där. Någonting som jag märkte är att top of drop funkar ju inte så bra.
Så vi får se, eller det funkar inte igår så bra i alla fall. Nu verkar den ha satt in rätt höjd här i alla fall. Så det kanske fungerar bättre idag. Men vi vet inte se om det kommer upp någon. Eller så får jag göra det manuellt, jag tänker att bara köra lite på känslan. Och då kanske vi kommer lite lågt. Men då är det helt okej, okay, tycker jag. Okej, okay, vänstersvängen borde börjas nu, när som helst. Där börjar vänstersvängen. Nu har det där blinkandet slutat. Undrar vart det kom ifrån. Om det var någon av lamporna kanske. Genom moln. Jag vet inte om vi behöver anti-ice faktiskt. Jag tror inte, det är så jäkla varmt här. Vi lär ju märka om vi får isbildning antar jag. Nu är det bara blopp, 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 blopp på liksom. Jag tror inte vi behöver det nu för det är så otroligt varmt. Och du ser, alltså det är inte så det är inga moln här liksom. Det kanske jag kan göra. Kan ha lite annorlunda väder för att se hur molnen fungerar. Det tror jag skulle vara extremt kul att se. Jag gör det på vägen ner mot Madrid så ändrar jag på vädret. Så ska vi se om vi kan få lite cloud surfing. Det tror jag skulle vara extremt kul. Vänstersvängen. Går bra. Är det här lite is eller? Nej. Det kan det väl inte vara. Det är väl bara några märken kanske. All right. Men vi fortsätter mot BLN här. Och jag tänker att lämna det här. Och sen återkommer jag sen när vi börjar. Du, nu ser jag här. Nu finns det faktiskt en pil här som visar top of drop. Jag undrar om den är lite för tidigt kanske. Förstår att det skulle vara 50 minuter. Men vi får se helt enkelt. Men jag återkommer sen när vi börjar närma oss Madrid. Alright, då börjar vi närma oss moln här. Jag har aktiverat lite moln, för de fanns inte. Jag har också kollat, eller jag menar på min cruise här, så jag kollar lite vad folk tycker. Och tydligen så funkar det inte, alltså live-vädret så pass bra. Utan det var någon som hade connectat, oj, stäng av min fläkt också. Jag kom på att jag inte hade slängt av min fläkt förut, så jag hoppas inte det stör alldeles för mycket. Det är bara alldeles för varmt här, så jag klarar inte av det. I alla fall, det var någon som sa att han hade installerat, eller nej, att han hade startat på en flygplats där det skulle vara värsta thunderstorms och, ja men, vet du, åskväder och vet, regn och, ja men, allt sånt där. Och så tydligen när han laddade in med livevädret så var det bara några moln och sånt. Så det är lite trist att veta. Jag finns inte kolla på vädret när jag flyger, utan jag bara valt var jag ska flyga. Och jag är nästan bara flygit Sverige och det är nästan bara varit bra väder här. Det är liksom blå himmel och knappt några moln liksom, så jag har inte tänkt på det så mycket. Så tydligen fungerar inte den så värst bra. Vilket är lite tråkigt att höra. För Microsoft har ju ändå berättat att de har, eller de har ju liksom, eller Asobo eller vilka det är, man nu ska hålla ansvarig här. Det är väl Asobo antar jag. Som ändå har skrytit om sin vädermotor. Och visst, alltså molnen ser ju helt fantastiska ut. Nu ser de inte så bra ut här, men alltså de ser ju fluffiga ut. Och det tycker jag är jäkligt nice. Vi ska se här nu när vi rullar igenom molnen vad som händer. För jag hade ju ändå förväntat mig att molnen eller vädret skulle vara bra. Att man slipper Active Sky, men vet inte. Det verkar inte som man kommer kunna göra det, utan man får nog vara glad med vad man får. Och sen så får man ha Active Sky. Men det är ju det man. Jag tror alla som har flygit flygsimulatorer seriöst med tusentals ärdoms, eller inte tusentals, med hundratals ärdoms liksom, vill ändå komma ifrån det lite. Man vill inte hålla på och starta 8 program innan man startar sin simulator. Alltså det är inte så värst kul. Så jag tror många ändå hade sett fram emot det. Jag tror många är besvikna på grund av det. Men ändå, det är svårt att säga också, för de har lovat att de ska ha 10 år och kontinuerligt stöd och utveckling. Sen får vi se hur länge det håller. Håller det verkligen i 10 år?
Det blir intressant att se om du verkligen gör det. Jag hoppas verkligen det. Verkligen, hoppas verkligen det. Sen får vi se hur mycket bättre mot, alltså vädermotorn blir. Man kanske tar in någon från som har gjort Active Sky eller något sånt där in i företaget som får jobba med det. Så får man det out of the box. För det skulle vara optimala. Sen typ kamerasystemet behöver man definitivt arbeta på. Den tycker jag inte är godkänd alls. Utan den är katastrofal tycker jag. Men så här, allting har sina problem när det releases eller släpps. Och så smooth som den här launchen har varit tycker jag. Är ändå helt fantastisk. Och jag ser att vi är väldigt högt nu. Så vi kommer att cruisa på 11 000 fot här tills vidare. Om den låter, kommer den stanna här tror jag. Vi ser nu. Men här har vi i alla fall månen som vi cloudsurfar på. Har en liten chans att cloud... heter det? Månsurfa heter det kanske. Wow. Tänk att se det här när man sitter i passagerarfönstret. Kolla. Nej, wow. Då ska vi se hur det är att flyga in i molnet här. Första gången jag gör det här faktiskt. Jag har aldrig flygit med moln. Eller, jag har inte flygit med moln hittills. Jag har inte kollat så mycket på vädermotorn. Utan jag har varit mest fascinerad på hur det ser ut på marken och sånt där. Och jag är äckligt nöjd, kan jag säga. Ska vi se hur det ser ut. Oh, vi kanske behöver anti-ice, kom på. Sätter på anti-ice. Ja, kolla, det behövdes. Så ni? Det behövdes. 100%. Så ni hur den här bara gick ner? Det känns som att det var någon istecken. Oh, läskigt. Det är sånt här som kommer bli kul. Det är sånt här som kommer bli så jäkla kul. Kolla här luckan liksom. Wow. Wow, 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 wow. Jag vet inte säga mycket wow, men alltså jag är fortfarande lite stand på hur det ser ut liksom. Nu ska vi se. Så jag är mer än nöjd. Nu ska vi se. Vi ska vara på Tango Lima Delta below 1500. Och det är vi lätt kan vi säga. Vi sjunker jäkligt bra. Det vill att vi skulle direkt när vi kom till top of cruise så ville att vi skulle åka ner igen och då tyckte jag nej, det är lite för snabbt. Så jag väntade. Och så bara, men nu börjar vi närma oss. Så var det ändå lite för nära. Så det var lite missbedömning av mig. Men det blir så när man inte har liksom den fungerande vinäven och sånt där. För den har ju sina... Den sätter ut punkter här. Eller 1500 below, 1200 below. Men sen funkar det inte så jättebra heller. Alltså utöver det liksom. Så det är lite tråkigt. Men det är väl det man får leva med. Det blir kul att se sen åka under månen här. Hur det ser ut. Vi får göra det alldeles strax. Okej, så vi har börjat närma oss. Grejen var den att vi var ju tvungna att åka runt hela flygplatsen. Så vi kom ju söderifrån. Men vi ska ju upp norr. Och jag har ändrat på vädret lite grann. Det är regnigt värre tydligen. Det ska regna här nu. Förhoppningsvis. Vi får se när vi kommer under månen. Det ska bli kul att se. Men som sagt, vi fick åka norr av flygplatsen. Så det tog lite extra lång tid. Jag tog väldigt lång tid om jag får säga det själv. Extremt lång tid. Men vi börjar närma oss Rilco. 8 nautiska mil därifrån. Vi närmar oss med stormsteg. Om ni ser de här punkterna här. Vi har Rilco. Då ska vi vara på 11 000 fot, vilket vi är nu. Så det är Mark Delta 600. Där ska vi vara på 10 000. Mark Delta 605. 9 000. Mark Delta 610. 8 000. Och sen medåt 7 000. Och vi får maximum 200 knots. Så ska vi se om vi kan fixa det. Just det. Det glömde jag göra. Jag glömde helt bort. Oj. Nu ska vi se. Approach. Den här glömde jag. Superviktig. Kan det ju vara. Men jag kommer inte ihåg det. Så det kan inte vara superviktigt i alla fall. Känns det som i alla fall. Vi har en decision height på 389. 3089.
temperatur. Oj, jag har ingen aning vad vi sätter för temperatur. Eftersom jag inte har live weather nu så vet jag faktiskt inte. Oj. Okej, vi skriver 1803 här. Och temperatur, alltså det känns som det är 100 grader. Transitionalt, det vet jag inte. Så den lämnar vi ut det. Och sen gör vi en sån här liten fuling. Vi klickar på där och sen klickar vi på B. Då får vi 1013 standard pressure. Och då har vi den klar. Så då kan vi återgå. Och så börjar vi närma Rilko och då ska vi börja descenda den. Såklart. Som jag inte har gjort. Descend, descend, descend. Okej. Okay. Om den vill descenda kanske. Start descent please. Och jag bestämmer nu farten. Ah, den kör 200 knop. Perfekt. Den visste redan nu. Hurra, hurra. Och jag har på QFES i här nu. Så, QNH ska jag på. Så vi börjar på 10 000 fot. Landing lights on. Nose lights kan gå på on. Take off menar jag. Också. Och så är vi på 10 000 fot nu, ungefär. MD605. 9 000 fot sa vi. Eller hur? Så 10 000. Och så ska vi sätta på anti-ice tror jag. Det blir nog bäst så. Så 10 000 fot passerar vi nu. Och det ser bra ut. Vi ska på medåt 7 000. Kom ihåg det. Medåt 7 000. Så nu rullar vi ner mot finalen. Och det ser ruskigt bra ut. Det ser jättefint ut faktiskt. Jag vet inte. Jo men det här känns som att det är från motorerna eller hur? Värmen som kommer från motorerna. Det känns som i alla fall. Och snart kommer vi åka igenom molnen här. Jag hoppas inte månbasen är så långt ner så vi inte kommer se banan. Det kommer bli intressant i sådana fall. Väldigt, väldigt intressant. Så, 9000 fot. MD605 passerar vi. Sen ska vi ha 8000 fot på MD610. Och sen 7000. Vi kan sätta på LS. Och då ser vi att den redan har fått signalen från runway 180 right. Och så vet jag diamanten här till vänster. Den ska komma hit. Och så kommer den även komma upp den här. Jag tror den kommer uppifrån. Borde komma uppifrån. Vi får se. Sväng väl lite grann. Men den här kommer i alla fall komma närmare och närmare till mitten. Och när vi är i mitten då vet vi att vi har rätt kurs mot banan. Jag skulle vilja flytta på den här vinkeln lite mer så jag kunde se ut på till den här vingen, men I can't do it. I can't. Doesn't work. Oj, nu åker vi genom molnen här. Då kör jag localizer. Och där fick vi ILS:en också. Oj, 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 nej, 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 nej. Så där vill jag inte ha. Kanske skulle ha väntat lite med den. Nu svängde den av kursen här. Okej, okay, den verkar lasta ändå. In i månen. Approach on. Så borde den sluta sjunka. Perfekt. Får vi se vad vi får för surprise när vi kommer till banan här. Och som jag har en sån otroligt lång bit kvar till flygplatsen så kommer jag att fortsätta hålla 200 knop här. Om det går. Så localizer captured. Ska vi se, nu ska den här diamanten ner. Då kommer vi att börja sjunka med den eftersom vi har approach på. Hade vi på landningslamporna? Ja, anti-ice på. Tänkte vi ha på anti-ice för vi flyger genom månen här. Så det kan vara farligt. Fast det är 7 grader här så det bör inte vara något problem tror jag. Men vi stänger av den så fort vi kommer ut ur månen här. Så där någonting. Nu sjunker vi. Perfekt. Och ser jag att månen är rätt långt ner faktiskt. Här ser det fritt ut.
Och det är ingen regn, ser jag. Nu ska vi se om jag kan. Få regn. Coverage 50%. Kan jag flytta upp den här grejen? Jag flyttar upp den lite. Men kan jag få mål? Altitude top, altitude bottom. Jag får inga regnväder. Jag vill se om de kommer. Om regnvädret kommer. Vi har ett till mål att plöja igenom här. Så den ska vi köra. Så, och då har vi ILS established. Underbart. Och vi är fortfarande väldigt långt ifrån banan. Så vi är 12 nautiska mil kvar. När vi hamnar på typ 8 kanske, då kan vi börja ta ut. Vi kan börja ta ut ett steg av flapsen. Tog han ut den? Ja, det gjorde han. Men han verkar inte göra det här. Eller så gjorde han nog det. Jo, men han gjorde nog det. Okej. Okay. Ska vi se om regnet kommer då? Varför ser vi kolla, flygplatsen här. Den börjar närma. Stormsteg. Det verkar inte som att det här är den månaden som det regnar mest på. I juli, nej, augusti är det. I augusti i Madrid. Det känns som att, eller ser väldigt torrt ut i alla fall. Men. Nu börjar det regna. Kolla här. Jävla Victor. Okej, okay, så vi sitter på wipers. Kanske på slow. Okej, okay, den verkar inte göra någonting. Så det kanske är lite värt värdelöst att använda den. 2005. Nu är vi 800 miles. Så då tycker jag att vi saktar ner lite till. Ta ut flapsen. Har approach phase aktiverats? Verkar sådana. Och så. Så kör vi gear down. Och banan ska vara på 2000 fot ungefär. Så vi har ungefär 2000 fot kvar. Nu slutar det regna här. Det här är ett flygplan, ser jag. Genom månen. Vad har vi för 153? Så 158 ska vi försöka hålla. Så det är ännu steg ner. Sista steget. Lysande. Okej. Jag ser inte någon bana än. Och det regnar inte super mycket. Men jag tror det för att. Kolla, det är inga moln över oss. Så det här tycker jag är jäkligt häftigt. Att det där det inte är moln. Så regnar det inte. Och som det inte är moln här. Ja, då regnar det inte här. Det tycker jag är extremt intressant. Och det tycker jag väldigt, väldigt mycket. Aj då, jag kommer inte se någonting. Vet du vad, vi gör så här. Jag är inte jättevan med den här. Nu ser jag något. Ja, kolla. Okej, så vi kan... flaps full. Spoilers. Armed. Den här ska ju off i sig. Eller normal mode. Och sen är vi klara. Så då... disconnectar vi autopiloten. Och så ber vi till guden att jag kan landa det här planet. Så vi håller oss. Vi kollar på både vänster. Eller vi kollar på de här ljusen här. Två vita, två röda. Vi vill ha, det är det vi vill ha. Och då vet vi att vi är perfekt. Har vi för många röda? Så. Är det för många vita som vi har nu? Då vet vi att vi är för högt upp. Så då får vi. Ta ner nosen lite grann. Så här. Försöker fokusera här bara när jag landar. Och sluta regna.
väldigt högt. Ajajajaj. Och så glömde jag sätta autobrake. Det är vilket amatörjobb. Okej, reversers. Kör lite manual braking istället. Och så rullar vi hela vägen till slutet här. Så vi tar bort reversers. Och så åker vi till slutet av banan här. Jag vet inte riktigt vart vi ska. Dit kanske vi ska. Ja, men det ska vi nog. Så vi åker bort. Vi åker av här på slutet av banan. Här blir det bra. Så står vi inte. Eller ja, till vänster kan vi svänga. Fast det kan vi inte här. Vi ska svänga där förut. Nej, vi svänger höger. Jag åker om in. Då svänger vi till vänster. Vipersen gör ju ingenting. Det var lite tråkigt. Det hade jag hoppats på. Det hade jag verkligen hoppats på. Okej, välkomna till Madrid. Ska stå av. Den här skulle vi tagit av för länge sedan. Landing lights off. Taxi. Och nu ska vi se. Ska vi ta upp flapsen också. Oj. Ja, men det, oj, jäklar. Ja, men det där gick ju bra tycker jag. Det gick helt okej. Helt okej för att det var min andra landning i A320. Så det var helt klart godkänt. Då ska vi se vart vi ska här. Vi åker till terminalen här framför oss bara. Hur kommer vi dit? Är det en landningsbana i vägen? Det kanske det är. I sådana fall får vi nog svänga höger här. Nej, det verkar inte vara en landningsbana här. Nu svänger jag höger i alla fall. Jag tycker det här ser jäkligt bra ut faktiskt. Vi kollar. Jag vet inte hur det ser ut i verkligheten. Det här är ju en handgjord. En handgjord scenery. Eller ett handgjord. Jag tycker nog det här får godkänt av mig. Det skulle jag lätt kunna flyga oftare. Inga problem överhuvudtaget. Det tycker jag om. Jag tycker inte det alls så pjåkigt ut. Så vi rullar in. Det här verkar vara heavy gates igen nu. Ser jag nu. Men det kanske går bra ändå. Vi får hoppas, vi ber. Så här har vi en till nio. Ja, men då om han står här, då kan jag också stå här. Nu ser jag, APU available. Starta APU bleed. Det är som att han startar nu. Är någon av de här startar? Oj, oj, jäklar. Hörru, ta det lugnt. Nu ska vi se om vi kan line upp här. Något sånt kanske. Välkommen till Madrid. Parking brakes on. APU bleed on. Stäng av motorerna. Vi kan ta bort wipers. Vi kan försöka connecta jetwayn här då. Tror vi behöver prata med ground services. Request jetway connection. Ah, lysande. Funkar bra. Så kan vi få request baggage service kanske. We don't know where the baggage is. Aha, dörren är öppen. Det var det jag varnade för förut. All right. Så där då. Något sånt. Jag tyckte om regnet också. Det var jäkligt bra faktiskt. Skriv gärna vad du tyckte om regnet så. Det enda jag tyckte om var att inte de här vindrutetorkarna inte funkar, men ja, de var ju i princip helt värdelösa. Men annars tyckte jag om det. Oj, just det. Kanske ska stänga av den.
Men annars tyckte jag nog att det var riktigt bra. Gateway Connection funkar det bra. Vi står mitt på pricken. Mitt på linjen. Verkar det som? Jajamän. Nej, så på så sätt tycker jag om. Jag tycker att de har gjort bra jobb som sagt. Som jag har sagt i mina två andra videor. Jag tror att det här är... Så fort det kommer ut lite, lite flygplan och även scenery så kommer det här vara det enda simulator man egentligen kan. Alltså som är värd att ge credden åt. För X-Plane och Prepared kommer aldrig nå upp i det här, tror jag. Eller, rätt säker på det. Det känns som att jag är rätt säker på det. Vi får se. Bara framtiden kan visa det. Och vi vet ju inte det. Vi vet ju inte det just nu. Utan för just nu har vi bara det här och det här är det vi har. Och jag tycker att det är jäkligt bra. Jag är glad, jag är nöjd. Om du också är glad och nöjd, klicka gärna på gilla knappen och kommentera gärna vart ni ska, vart ni vill att jag ska flyga nästa gång. Så hörs vi definitivt i nästa video. Ha det bra. Hej då!